Ja. Hallå. Hej. Jag håller tidigt på att rulla. Ja. Lite en bulle. Jag känner mig som ett litet barn nästan. Ja. Ja, fast och, det är trevligt. Ja, och vem har vi där då? Hej Nathalie. Hej. Vad gör hon? Anna. Anna. Johanna heter jag. Ja. Ja, där är vi Therese igen. Så, nu har Johanna där. Snabba byten här. Ja, ja. Det blir fint det där. Så fint. Ska vi se. Va? Jaså. Jaha.